Hallå där. Jag köpte ett par nya badbyxor när jag var i Stockholm som var alldeles för dyra, fast jag hade redan ett par. Det betyder att då måste man ju bara bada här för att vi får ner kostnaden per bad. Så, men det är ju inte så svårt att motivera sig heller, för att det är lite svettigt i luften här. Men det var inte det här det ska handla om. Det ska handla om att det är alltid roligare att bada två. Så det här badet tänker jag tillägna mitt förra sommars badkompis Anders, jag vill önska välkommen hit för bad även denna säsong. Så där. Och nu vill jag inte att ni ska förväxla det här med bastuklubbskompisar. Det är inte samma sak som badkompisar, då badar man. Det är inte samma sak. Så, jag tänker tillägna det här doppet Anders Lindberg. Och han kanske finns här, vi ska ner och kolla. Han kanske blir kvar som förra året. Hoppas den inte silla i. Den är vattentät men den flyter inte. Då Anders, jag tillägnar det här doppet dig och vill inbjuda dig till att ta dopp här på Biskopsängen. Så du är välkommen. Nu vet du det. Anders, call me.